Vi står här i Nvidias monter och ska vi tro Nvidia själva så kan det vara spelmarknadens framtid vi har här framför oss, eller vid sidan om är rättare sagt. Deras molntjänst Grid som används för att skicka ut spel i form av videosignaler till tunna klienter. Till din smartphone, en bärbar dator med klen processor eller ja, nya enheter som vi faktiskt kanske inte ens har sett tidigare. Alla pratar om att man vill ha bra bildkvalitet, man vill ha lång batteritid, man vill inte betala mycket för det. Det är en svår, alltså det är en svår kombination att lösa, speciellt i de här portabla enheterna som vi har idag. Just det här med molnbaserad speltjänst är någonting som Nvidia tror kan vara lösningen. Och man pratar faktiskt om att spelkonsolmarknaden kan dö eller helt enkelt totalt förändras de närmaste åren bara. Att man plockar ut de kraftfulla processorerna, de kraftfulla grafikkretsarna ur klienterna, alltså ur spelkonsolen och trycker in all kraft i servrar. Och att dessa då istället gör all rendering, allt det hårda arbetet och sen skickar det här som videosignaler över nätet. Vi har sett andra aktörer som OneLive försöka sig på det här tidigare med blandat resultat. Det största problemet enligt Nvidia för de andra aktörerna har varit prestanda. Man har behövt mer eller mindre en maskin per användare. Med deras gridlösning så har man ett rack här med 20 servrar. Det är 24 Kepler GPUer i varje server och det krävs bara en GPU för varje klient. Så att 240 spelare skulle det här racket kunna serva med spel. Och då pratar vi alltså om tunga PC-titlar som Assassin's Creed, Battlefield 3 eller liknande som kommer då att renderas av maskinen här. Det behöver inte ens skickas ut som en videosignal utan det går direkt in i framebuffer, videodekoden och skickas som en H264 videoström till klienter över hela världen mer eller mindre. Och det här gör ju då att du kan bygga mycket enklare, mycket billigare klienter för att spela spel på. Vilket ju är en av anledningarna till att Nvidia nu kommer ut med deras spelkonsol Shield som även om den har en Tegra 4 CPU som är ganska kraftfull så krävs det mer än så för att driva tunga PC-spel och här kommer då den här grid-lösningen väl till pass. Så att alla pratar om lätta spelkonsoler med lång batteritid och möjligheten att spela häftiga spel och i framtiden så är det kanske just genom molnet det här kommer att ske.